Hej på er! Så träningsfri lördag, förvisso mitt i jaktsäsongen, men det är också den absolut bästa tidpunkten för gäddfiske. Så jag och David där, vi ska smyga iväg till en liten sjö och se om vi kan få någon bamsegädda idag. Jajamän. Det får vi tro. Men vi måste bara fixa en grej i stallet, jag lovar till när vi kommer iväg. Ja. Det går snabbt. Ja? Det går snabbt eller? Jag sa det här ska inte ta några tider. Ge mig 5 minuter. 5 minuter. Det kommer inte ta 5 minuter. Men vi kanske kan passa på att svara på lite frågor medan vi fixar runt här då. Absolut. Jo, det kan vi göra. Jag må hända en ganska tämligen värdelös ryttare då, även om jag faktiskt rider en del. Men om man har en mamma som var ridlärare en gång i tiden. Jag är gift med en hovslagare och så har jag en dotter som har tävlar på rätt hög nivå i dressyr. Så på något vis så brukar jag hamna här ute. Men om vi nu ska svara på lite frågor, vad är det vanligaste frågan vi får, David? Det måste ändå vara... Vi har sett lite frågor om allt ifrån SM till åka till USA och träffa Devon. We're talking about coming to Canada with your boy maybe. Och innan den här dagen är slut tror jag vi har svarat på de flesta frågorna ni har. Alltså vanligaste frågan tycker jag ugnar alltid igenom de här frågorna jag med. Det är mycket frågor kring om vi kommer tillbaka till armbrytningssporten och tack vare att så många frågar kring det så har jag börjat lägga in en hel del av mina gamla hedliga armbrytningsövningar i mina träningspass. Så jag tränar rätt bra för det. Sen var det hamnar alltid färdigt, det återstår ju att se. Glöm inte bort att prenumerera. Subscribe. Och varför ska ni göra det? Jo, för att då kan vi göra massa roligare grejer. Bättre avsnitt och oftare kan vi göra det också. Så hjälp oss, prenumerera, tala om för era kompisar att de också ska prenumerera. Subscribe. Så fort man kör någon greppträning så kommer det alltid frågor kring Captains of Crunch. Och det är ju så att jag har ju stängt nummer 4 en gång i tiden. Vi kommer göra något avsnitt om det. Det är bara att jag ska se till att få upp full effekt. Det går åt rätt håll där med. Ja. Det är också en svår sak att filma för jag har rätt stora händer så den där försvinner ju i händerna. Så det... Ja. Heter det Captain of Crunch eller Crush? Om det heter Captains of Crush eller Captains of Crunch. Jättebra fråga. Första gången jag såg de här klämmorna så var det han heter ju Randall Strossen som har tagit fram de här och som producerar de här. Då kom han till mig på en tävling och så gav han mig nummer 3. Och jag trodde det var så vilken träningsklämma som helst. Jag gjorde 5-10 repetitioner i den handen och sen gjorde jag 5-10 i vänster. Och han stod och så förvånad ut. Sen så började jag träna på det där efter det. Och sen många år senare så kommer det en kille till mig som jag skulle vara med och certifiera för han skulle klämma nummer 3 då. Och det finns en viss ritual man ska göra det här i för det ska vara gjort på ett korrekt sätt. Och grejen var att jag hade varit magsjuk dagen innan så jag ligger och kräks hela natten och så den här grabben kommer ner så sitter jag där ganska blek och trött fram på köksbordet och han häller ut en hel påse med såna här klämmor. Han hade många sådana, alla olika varumärken. Så jag satt där och väntade med som värmde upp och så tog jag en i högen och så klämde jag den. Sen tittade jag efter och så det var en sån, okej. Så tog jag en annan och så klämde jag ihop den. Sen när jag la tillbaka den och tittade då såg jag att det var nummer 4. Men jag sa inget utan bara la tillbaka den. Men han såg det för han lagom lämna gården så ringde Randall Strossen från USA och hörde jag hörde att du kunde klämma nummer 4. Jag tänkte det har jag kunnat ganska länge faktiskt. Så dröjde det inte så länge först det stod en domare så fick jag göra det där inför. Så därför så är det officiellt att jag har klämt nummer 4. Sen när man väl hade den greppstyrkan så var det ju mer att man tränade på att liksom klämma ihop någonting tungt och sen hålla det länge. För i våran sport så var det mycket gå till att tappa saker och det. Och jag är än idag så här brosk. Knölar i händerna efter alla klämmor. Men nu är vi tillbaka så kör vi dem där. Vad bör vi närma oss slutet på den här uppgiften eller? Slutet på uppgiften, vi är i första boxen här. Först. Jag kan ju säga att jag brukar inte vara här. Jag vill bara komma ut och fiska. Det är därför jag är här. Men det kommer ta tid. Men samtidigt så är det ju så att tjejerna blir glada och Ja. det kan ju vara bra en lördag. Jag tror att om man ska bli riktigt jättemycket ompysslad då skulle man egentligen börja gnägga tror jag. För att man stiger i prioriteringsgrad något alldeles fantastiskt. Så får du fylla i vatten i den där ämnet, sen är vi nästan klara här. Tobbe. Tjena.
Jo då, vi håller på. Jag tänkte ut och fiska så jag stökar till stallet här lite snabbt. Ja men det är lugnt, jag fixar det. Men ja, det är klart. Ja men I will fix. Gjort, hej. Vad ska vi göra nu? Han är ute med sin liker och jagar älg idag. Det är lördag och han har lovat att sladda vägen. Mm. Vi har en vägsamfällighet så vi gör det lite snabbt. Det kan inte ta så lång tid men vi ökar lite. Ja. Tobbe måste ni lära känna också. Många som frågar om vi inte ska med Tobbe i något avsnitt. Och det är ändå så här, Tobbe, dels så var han Sveriges starkaste man vid 2 tillfällen och med på mängder med tävlingar. Och ska man vara riktigt ärlig så var det han som började med styrketräning. Och sen så hängde jag på. Det var han som önskade sig en skivstång en gång i tiden och sen så startade han och jag det här äventyret tillsammans. Men jag tror svensk kraftsport hade sett ganska annorlunda ut om inte Tobbe hade önskat sig en skivstång som så här, mormor gav honom. Jag har hittat mängder med gamla klipp och filmer från förr som jag tänkte jag skulle visa honom så vi sitter och se om vi kommer på en massa anekdoter och historier och dumheter som vi gjorde samtidigt. Så det blir mer om Tobbe. Mm. Är vi färdiga nu eller? Du har fixat den här boxen ser jag David. Det är ju för fan kaos här inne. Nu så är det lite... Ja. Ja. Det här är på något vis lite hjärtat av, vi har gymmet på högersidan och sen så har vi stora maskinhallen med verkstaden. Och min stressventil, när det blir för mycket att tänka på, då är det skönt att gå ut och bygga något. Så det har varit mycket jänkebilar, rallybilar, folkracebilar. Vad är det här för något? Det här är min sons första bilbygge. Det är en bil som är gjord för att köra på sjön med. 250 hästars gamla rallymotor i, bra växellåda. Men även om man ser ut som man gör så är den väldigt mycket ombyggd och det är Mac Persson-ben och hela. Och sen så har det kanske inte använts så mycket för att det är aldrig kallt längre. Han får en vinter till på sig, sen så plockas han isär och säljs. Det här är en Volvo BM 650. En av de traktorer som jag själv var med. Jag har ju varit bonde i många herrans år. Men den här köpte jag när jag var typ tonåring. 1982 års modell. En klassiker. Den här har faktiskt aldrig varit renoverad i motorn. Den har gått jag tror, nästan 15 000 timmar. Om nu den här går igång, vilket är högst tveksamt, då kommer den här gå snabbt. Om den inte gör det, Då blir det betydligt kärvare. nattfiske. Den här körde farsan mycket i vårbruket när jag var liten. Och, så jag och Tobbe vi och ställde om den här hela tiden. Så när farsan körde den här så rök den så jäkligt så han syndes på en kilometer. Skulle det vara dieselpumparna på. Kom igen! Varför? Vi ber en stilla bön och sen så väntar vi på att Ja. komma. Förbannat. Hämta en maskin. Här har du ju en modernare. Problemet med alla moderna maskiner är att de gömmer ju batteri och allting som det skulle vara livsfarligt att det syndes. Jag har en god gammal Valmet här uppe, jag ska se med den kör de ju med hör jag och den där är försatt för det. Får prova med en bil. Ja. Så, kan du hämta Hiluxen så vi tjuvkoppla 650? Ja. Gött. Brorsans grabb här som håller på och stoppar i en 6-cylindrig diesel i Volvon här för att det är viktigt. Vad har vi gjort då? Startkablarna. Om man vill veta vad någonting är så är det bäst att fråga David för det är ofta han som har haft dem. Vad är kablarna? Har du någon aning om var det finns kablar? Har du några i din bil? Nej, ingen i min bil. Det är ju inget bra. Men vad säger vi om engelska och svenska? Rätt svarad, vi måste göra det här på engelska. Vi som grupp har väl pratat om att köra så här fram till vi börjar interagera mer med och jobba utomlands och börja ha med massa folk som pratar engelska. Sen så där det kommer följa sig självt. Ni får ha lite överseende ganska strax. Men för svengelska, det är väl det språket vi kommer sända på. Men Ja. vi är på väg åt det hållet. På jakten på startkablar fortsätter. Vi ska ju fiska. Ja, det är klockan nu. För mycket. How's your English, David? I will stay quiet for the moment. Det som vi ser där borta är
Masterpiece. Men det där tycker jag är den sista riktigt goda valmeten. 8950. Inte massa tryck och pys-tjafs och hydrauliska mojänger utan så här. Stor diesel, bra växellåda. Han har gått här på gården i 12 000 timmar. Noll problem. Ett litet problem när vi körde in i en bergvägg så hela maskin sprack då. Men annars är kort traktorhistoria. Jag är lite nördig med sånt. Volvo BM tycker jag är ett kultmärke. Jag är uppväxt i en Volvo BM. 650 och sen lillebror 430. Så fanns det storebror, den hette 810. Så en TD60, 6-cylindrig diesel. Ja. Det är en sån man ska ha, men den har vi sålt dessvärre. To the rescue, Sara. Ja, som vanligt. Förutom att hon rider hästar och håller på med sånt så är du med och driver en stor cross-site i bergskross. Kör sån här 45 tons grävmaskin. Nej, det var väl inte det direkt jag trodde att jag skulle jobba med, men Nej. det är roligt. Kan vi få prova köra den någon gång? Ja, det är bara att komma ut. Köra grävan kan ni göra. Så vad tror vi på det här då? Jag drar bort. Går den igång? Det tror jag. Tack Sara! Jag drar, för vi ska iväg och fiska sen så jag ligger lite bråttom. Det här är en gammal helig maskin. Hur lång tid har vi på oss här, tror du? Det märks, han ska parkera traktorn där. Så jag ser när den kommer. Så lång tid har vi på oss. Det har faktiskt varit lite kul. Vi kom ju på det när Magnus och Kalle var här sist. Att det här funkar rätt bra. Ja, du var rätt så duktig. Och du fick ganska mycket... Respons på det faktiskt. Har jag sett i kommentarerna. Det var många som tyckte det var fränt. Ja, nyper det faktiskt funkar så bra som de gjorde. Och det vart jag chockad över själv kan jag säga. Ja, för du har inte tränat mycket sånt här alls. Jag har faktiskt inte tränat något grepp. Jag har släppt ner när jag har kört stångköls. Jag har släppt ner det till fingrarna och sen gjort så. Det är det enda jag har gjort. Resten har ju varit bara egentligen arbete. Ja. Hålla på med i garage och liknande. Det blir mycket händer då. Du, innan du sätter på den, jag får testa ett lyft. Ja, jag tror det. Anledningen till att han vill ha det här gjort är att det har regnat i ett par, 3 dagar. Så då blir vägen lite mjuk. Då kan man fixa till den innan vintern, annars får man åka de här gupperna hela. Jag har ändå tränat lite sånt. Ja. Ja, men... Vad säger du om tävlingar och... Ja, Kalle skrev till mig. Han skrev att hans kompisar var imponerade över hur stark jag var och de tyckte jag skulle vara med. Jag tror det var grepp-SM nästa år. Och det tänker jag nog faktiskt prova och vara med på. Sen hur det går, det är ju återstår att se. Men det kan ju vara kul att prova. Ja. Även om de här gamla maskinerna är vad de är och lite stela och träliga och allting, så är det någonting i dem som gör att de har en själ. En sån här modern maskin med all lyx och tryck och pysväxellådor och det är egentligen bara rikta näsan åt rätt håll och gasa om man har ett stor vagn efter. Jag har ingen tanke på att kunna vinna över det där. Men det var kul att se vart man är jämfört med alla andra. Ja. Ja, det får vi väl göra ett avsnitt på. Börja med strongman har många skrivit. Än så länge så är jag bara under stadiet bygga styrka. Jag resonerar att det är bättre att vara stark och sen börja än att börja för tidigt. Och egentligen bara för det är kul. Ja. Så får vi se vart det leder. En sån här gammal Volvo, man måste kunna sin sak om man ska växla upp och ner under belastning. Och bromsarna var i regel obefintliga. Så Det här är precis vad den här stocken är gjord för. sannolikheten för att misslyckas var väldigt, väldigt hög. Så man behöver nästan vara uppväxt i en sån här för att klara av det. Ja, det här. Jag menar, den största Volvon vi hade var på 130 hästar, så kanske vi hade ställt upp den till 170, 60, 70 någonstans i gammal Volvo BM. Och det var ju fullt normalt att ha 16-17 ton efter den där i backarna här. Tror
du att han kommer nu? Jo då, det är han. Motvilligt så får jag väl erkänna att 650 kanske börjar behöva lite kärlek och översyn. Han ryker som en kolmila. Får se över filter och sånt till att börja med, men förmodligen är det väl renovering. Så där, vi är egentligen färdiga nu, så jag tänkte vi måste käka något först. Ja, Sen fiskar vi. jajamän. Det låter bra. Har någon träningsvärk då? Ryggen? Ja. Ja, faktiskt. Jag tycker det funkar så att när man är i bra form, när man ligger rätt på det, då får man bra pump och lite god träningsvärk och sådär. Men när man är som vi egentligen är nu, lite för hårt körda, så blir det mindre träningsvärk, Ja. mindre pump och nästan lite öm i lederna istället. Om man vill ha träningsvärk, om man nu tror att det är en bra sak att ha jättemycket träningsvärk, så är det egentligen bara att fortsätta och låta en muskel jobba efter att syret är slut. Det är därför ni får mycket mer träningsvärk när ni kör med lätta vikter. Om ni sen tror att det ger er bättre resultat så ja, det är vad det är. Man får skilja på träningsvärk och träningsvärk. Om man har träningsvärk som blir nästan, om jag kört bröst och har träningsvärk så det nästan gör ont när man gör så här. Då kommer resultaten att gå baklänges en kort period. För du har gjort muskeln en för stor skada. Det man vill åt, det är en värk som blir lite grann som att det sträcker när man tar ut händerna och man känner, och man flexar lite så känner man sig okej, jag är öm i muskulaturen. Och då är det egentligen helt perfekt. Men så fort man får den här som blir nästan som att man skulle ha som kört omkull med en motorcykelkänsla, då har man förmodligen gått på lite för hårt. Man kan ha kört lite för lätt, eller på att säga för höga reps. Och då får jag i alla fall lägga in ett par extra dagar ledigt, för annars så kommer kroppen gå baklänges. Det här är den eviga inre dialogen man har med sig själv. Var är jag i min träning och hur mycket stryk tål jag idag? Det är därför man ska äta rätt, sova rätt, göra allting rätt, för då tål man mer stryk och kroppen kommer återhämta sig mer. Det är därför man ska vara ganska noga med just kosten och sömnen. Jag sänker sällan träningsbelastningen, men det jag gör är att jag kortar passen när jag börjar bli sliten. Nu har det gått fantastiskt bra en längre period. Det är lite grann dags för att köra, om man säger, lite återhämtningsträning i några veckor. Passar mig bra, vi börjar filma om nästa vecka. Och sen är det på igen. Det är också rätt skönt mentalt att inte behöva köra samma pass. För till slut av med så kommer kroppen sluta att gå upp. Det vore orimligt att den konstant bara blir bättre och bättre. Och det är jobbigt mentalt när den här krönen kommer och det kanske till och med börjar gå sämre. Så fort det där sker, kasta om lite. Kasta om ordningsföljden på övningar med. Så att de här övningarna som ni kör först kanske kommer sist. Och massa sådana saker som gör att det blir någon form av förändring. Men egentligen så är det inte så stora förändringar för muskeln, men för huvudet. För det är ofta där det börjar bli slitet. Överträning är ganska svår bäst att brottas med, för att den jobbar i så många parametrar. Det är ju den fysiska belastningen tillsammans med alla andra förutsättningar som kroppen har. Liksom sömn, mat, allmän stress, allmän mental status, hur man mår. När allting är optimalt, då tål man en förfärlig massa belastning. Men så fort man börjar få de här tendenserna, lite mindre träningsvärk eller en annorlunda träningsvärk än vanligt, lite mindre pang, och inte man ska helst ha den här hettan i ansiktet som man nästan glöder efter 5-6 set. Om den inte kommer, då ska man fundera på varför. Så här, höll jag på att bli sjuk? Vet man med sig om att man tränat för hårt en längre period, då är det ofta det som är svaret. Men man ska checka in varför det är. Som du Viggo, när vi körde ett ryggpass du och jag häromdagen. När man såg efter 2 set så här, ja, han är kritvit i ansiktet, då vet man att kroppen reagerar inte som den ska göra. Nej. Och då är det någonting som är fel. Så det är bara lyssna och lära. Du ska pumpen och in innan jag äter mat. Det är roligt. Som du ser så är inte tjejerna hemma, för det är ganska ungkarstuk på det här. Rester. Kycklingen som jag överkokte lite igår. Det är mycket saftigare idag. Mikron brukar ju ha den ädlande effekten. Det där skulle kunna tänka sig vara jobb. Det kanske inte jag hörde. Vi måste fan ut nu. Det är Ja, du ser ju. Det börjar bli mörkt. rätt fort nu.
David. Jag har rekat. Det är bara att köra, vet du. Är det här en sån där båt som fyller på vatten underifrån alldeles själv eller? Faktiskt inte. Det är det inte. Den här utombordaren köpte farsan och det var enligt honom den sämsta utombordare som någonsin har gjorts. Så han ställde den här ut med ett trä längs med vägen i förhoppning om att någon skulle sno den över sommaren. Ingen snodde den. Så han legat i en lada där ute i ganska många år sedan. Men nu, David, du fick igång en. David the mechanic. Och när farsan säger att det är den sämsta utombordare han någonsin har sett, så man ändå kommer ihåg att han har levat i 80 år. Så ni förstår, det är en redig raket det här. Oj. Båten lutar lite. Säger du det? Vad var det jag sa? Vi kanske ska köpa en bättre båt. Vi har bättre båtar. Varför har vi inte dem? Är det för att det ska bli De är lite en mer annan. spänning? De har vi en annan sjö. Kom igen då. Fy fasen vad långt ni kommer. Det är helt olagligt att ramla omkull i den här eller ramla i eller något annat tråkigt. 2, 3, 4, 5, 6. Jag vet inte vilket håll den här ska vara. Ja. Ja, Här då. Vilket håll ska den vara? fråga farsan. Ja, det vet jag inte han. Han har aldrig fått igång den. Hörde ni? Det var så jävla... Vi har gnista. Oj! Jag är faktiskt lite förvånad. Skiter som en fullvuxen båt. Där tog såsen slut. Nej, det är riktigt. Du hade ett jobb. Ja, men då Jag fiskar sa vi, ju det innan. då fiskar vi här då, mitt i sjön. 50 meter till skulle jag vilja att ni ror. 50 meter till. Jag kan filma med stora ord för jag tänker inte gå med fläckar den här. De här grejerna man köper och slänger i poolen varje år. De är ungefär lika sjövärdiga som den här båten. Tappa inte den. Nej, då har vi ett problem. Vad vill du ha för drag då? Det var ändå imponerande att vi tog oss ut. Det är fan bättre än vad jag trodde. Börja med ett litet skedrag bara för jag har aldrig fått fisk på det. Ja. Jag gillar hur du tänker. Man googlar sämsta möjliga sätt att sitta på för att få ont i ryggen. Då kommer man skicka en bild på den här båten. Jag har hållit på med det här nu en liten stund och gjort några avsnitt och vi kommer att fortsätta att göra det. Ett rätt bra sätt att ha lite kul på. Så det kanske vi skulle börja åka omkring i världen och som gör avsnitt ihop med massa människor som jag känner och, i olika former och skepnader och träna lite ihop med dem och kolla lite vad de håller på med idag. Jag har starka funderingar på att åka hem till Devon. Hey, buddy. Träna lite armbrytning. Och... You were talking about coming to Canada with your boy, maybe? If that's true, give me a call. Come to Ottawa. Come train with us. Han har ju en pojk där med som är lite yngre än mig. Men... kan vara kul då. Det var väldigt roligt. We would love to have you. We take care of you. We feed you. We train with you. Good times, good times. We get you ready for branch off, baby. Det kan vara ganska kul för dig att få liksom knyta bekantskap med många av de här grabbarna som jag umgicks med och tävlar med. Jag tänker allt från Poise Gracie som är någon form av legend inom martial arts, framförallt och på jiu-jitsu. Han lärde väl egentligen hela världen markteknik. Men en massa andra människor som jag inte tror så många vet att jag känner till. Nej, Like a pro.
Jag vet inte. Eller också ska vi göra något helt annat. Kanske vi ska åka till, jag vet inte, Australien och gräva guld en månad. Det hade varit. Det vore Ja, rätt det kul. hade varit kul. Men en blandning väl? Är det inte det? Ja, lite av varje. Kanske man skulle göra båda. Ja. Ja. Och det är väl lite därför kanalen heter som den heter. Why not, ja. Why not? Varför inte? Livet är för kort för att bara göra grejer som man redan har gjort. Så varför inte bara testa saker? Om det är någon som kollar på det här, har ni förslag eller liksom tankar kring vad ni tycker vi bör hålla på med? Så skriv. Jag vill ju att vi ska korsa Grönland eller Svalbard eller något sånt. Alltid så här när vi ska komma på några idéer så jag kommer ha någon träningsorienterat eller hänga med någon gubbe jag känner. Mackan och tjejerna idéer, Lilja och något annat. Johan vill alltid så här, ja, kan vi gå över Nordpolen och får vi se om någon av oss överlever. Vad tror ni om den idén? Driven into their tent by a severe blizzard, the men languished for 10 days as provisions ran short. Rather than continue suffering, stepped out of the tent into a blizzard. I do not think we can hope for better things now. We shall stick it out to the end, but we are getting weaker, and the end cannot be far. For God's sake, look after our people. Är det bra? Så vi gör det här. Det blir ett bra avsnitt. Så här. Och det gör det ju alltså skitbra för de som överlever det. Jag tror det hade blivit jätteroligt. Ja, vi får väl göra lite sånt med då. Jag tycker det. En annan sak som jag funderat på som jag tror skulle kunna vara ganska kul, det är att dra till Skottland. Det var där min karriär började egentligen. Man tävlade i strongman och för Douglas Edmonds som då startade hela strongman-sporten. Han har en grabb som heter Gregor. Som var en grabb som sprang omkring i huset de första åren jag var där. Kanske man skulle ta kontakt med Gregor och sitta och prata lite minnen. Och han kan ju säkert visa en hel del av urhistorien kring strongman. Och sen kan han lära upp, han är världsmästare i Highland Games. Lära upp David. Så kan vi köra lite Highland Games också. Ja, vad säger du om det, David? Jag är ju på att prova det mesta. Och jag tror det hade kunnat passa mig. Det är en rolig tävlingsform och det är lite folkfest jämt när tävlingarna är. Och det handlar mycket om explosivitet, överkropp och sen koordination. Och sen knatar vi ut på ett berg där också. Det måste vi göra. Ja. Det är ett fantastiskt landskap. Jag tror de avsnitten har jag redan grundat. Jag har tagit kontakt med. Jag har även lite gamla goda vänner från Lost Kingdom filmäventyret som bor där. Som vill vara med oss. Ja. Vilken resa tror du ligger närmast i pipelinen då? Jag tror nästa blir att vi åker till USA i januari. För ett annat jobb jag har där. Du har fisk verkligen, vill jag påstå. Vilken stor! Bra David. Kolla! Första fisk. Bra där David. Det är löjligt. Egentligen ska man inte ta på sig handskar när man håller på med sånt här. Men det gör jag. Så. Han satt rätt bra. Lever han? Ja. Borta. Och simmar med magen uppåt till den här sjön. Ja, men då. Idag kör vi med gigantdraget. En saltbobblor. Saltbobblor. Den är ungefär lika effektiv som att ha en M18 bult. Och nu kommer jag mitt över den där mojängen. Så bra. Hur gör man då David? Så som en sån här wasabi. Smaka. Det här... Jag tycker vi får komma ut lite tidigare. Och göra det här. Jävlar, jag har fått fisk med. Har du? Vi ska se här. Är den kvar? Ja, sluta inte dra bara. Är det hov... Jag vet inte faktiskt hur det går det här. Jo, det är fan fisk. Det är rätt bra fisk då. Jädrar det. Vilken avslutning. Jädrar. Hit med. Där, jävlar. Miss. Under. Ja, det där är bra. Ja, det var hårt. Det var äntligen. Det var roligt. Ja.
Den är inte så dålig då. En jättefin fisk. Jäklar. Får din handen då fram. Vad tror du den väger nu då? Jag väger lite mer än Liljas. Lite mer än Liljas fisk väger den. Man brukar viva sig lite. Då håller du lite fel. Ja, jag är rätt säker på att jag gör. Är du fast? Ja. Så. 3,93. Komplext. Åh,